ordentligt ställt. Harmadåkern, raka viken, vacker utsikt utåt viken. Och så långt man skönja kan, berg och holmar om varann. Ja, bästa festdeltagare. Nu var det dags för det här spänningsmomentet i vårt program ikväll. Det är så att bildningsnämnden har ju många olika uppgifter på sitt bord. Och jag måste säga att ett av de trevligare uppdragen som vi har, det är just det här att varje år utse årets kulturpristagare. Och bildningsnämnden har haft sitt möte och fattat sitt beslut. Vi ska se om jag hittar det här hemliga kuvertet och var namnet finns på kulturpristagaren. Kulturpristagare år 2000 är Bosund Byalag. Ja, jag tycker vi applåderar. Bildningsnämnden beslutar utse Bosund Byalag till kulturpristagare år 2000 med följande motivering. Bosund Byalag har varit verksamt i 30 år och har idag ständigt nya idéer och projekt på gång. Verksamheten bygger på samarbete och vianda när det gäller planering, satsning och verkställande. Byalaget har gett identitets- och självkänsla, tro på framtiden och optimism i ett harmoniskt samhälle. Varken politisk eller religiös tillhörighet har någon som helst betydelse i byalaget. Alla arbetar tillsammans för gemensam sak, det vill säga Bosund bys bästa. Och som ett urval konkreta projekt så kan här nämnas elljusspåret, kyrkbåten, Bosund båt och fiskemuseum, Bosunddagen, sommartorget, med mera, med mera. Jag vill säga några ord till. Det här var då den här officiella motiveringen till varför vi valde Bosund byalag. I den historik som skrevs i samband med 20-årsfirandet av Bosund byalags verksamhet så framgår det att bildandet av byalaget får räknas som Helmer Anderssons och Ole Jakobssons förtjänst. Det var pionjärer inom detta område och faktiskt först i Finland med en verksamhet som syftar till att mobilisera människor att arbeta för närmiljöns bästa inom ramarna för ett byalag. Och om jag får använda Helmer Anderssons egna ord här så kan idag Bosund byalag karakteriseras som en samlingspunkt för idéer. Och kring dessa idéer så bildas då arbetsgrupper som förverkligar dessa idéer. Och Helmer Andersson var den första ordförande för Bosund byalag. Och jag tycker att det är väldigt trevligt att han också innevarande år är ordförande. Jag hade kontakt med professor Christer Stålberg i Åbo. Och han hade också någonting att säga. Och han ville då karakterisera Bosund byalags verksamhet och arbete som framtidssträvande, talkoanda och att tillsammans arbeta för ett gemensamt kulturlandskap för kommande generationer. Och jag tror det är dags att börja med prisutdelningen. Tack.
Ja, mina damer och herrar, egentligen Bosund byalag existerar inte. Föreningen är egentligen bara en kuliss. Och bakom den kulissen så arbetar entusiaster. Just nu har vi ett skolexempel på det här. Det är en i form av arbetsgruppen Byagården som åstadkommer nu en vävstuga. Det är inte byalaget, det är arbetsgruppen som har gjort det. Och vi har en annan grupp, projekt Bastuviken, som håller på med en park. Det är inte heller byalaget, det är arbetsgruppen som arbetar där bakom kulissen alltså. Och troligen har vi haft över 100 arbetsgrupper vid det här laget. Som var en har sysslat bara med en enda sak. Och i ledning för den hade stått entusiaster som har just varit intresserade av just den saken. Och vi har ju inte heller några medlemmar, inget medlemsregister. Och inga medlemsavgifter heller inte. Men varje år skickar vi ut en girolapp på en årsavgift på 30 mark. Somliga betalar den, och andra betalar inte. Några betalar 60 mark också, kanske det är för frun, jag vet inte. Men när vi behöver pengar för något projekt, som till exempel vävstugan eller för den här Bastuviken parken där, då skickar vi ut en girolapp på nytt utan någon belopp ifyllda, och med ett brev med där vi talar om vad vi nu håller på med och varför vi behöver alltså pengar. Så betalar man in, det minsta brukar röra sig omkring 20 mark och det största en 200 mark, nu som jag minns, för det här Bastuviken där. De som då tycker att det där är något bra, vad roligt att det görs någonting där, de betalar. Så på det här sättet kommer ju hela byn med, förr eller senare. Då kan man ju fråga sig, hade det uträttats någonting som man faktiskt skulle kunna kalla kulturellt här? Ja, vi fick nog väldigt bra formuleringar här just nog, men i alla fall, det är rotat kulturnämnd, nej det var bildningsnämnden tycker det, och det är vi ju tacksamma över. Och själv tycker jag att under de här 30 åren nu som vi har hållit på med byaktiviteter, så har för det första vår uppfattning om oss själva ändrats. Det som vi hörde här också. Vi har ju fått en starkare självkänsla framför allt. Men också vår uppfattning om omvärlden har förändrats. Och omvärldens uppfattning om Bosund har ändrats. Och även om jag i viss mån är jävig i det här, så vågar jag tro att både vi och omvärlden har mått bra av den här utvecklingen. Det här Bosunds byalag är alltså ingen superorganisation som någon nog trodde en gång i tiden. När vi alltså bakom kulisserna då börjar med ett nytt projekt, så är vi precis lika hjälplösa som någon annan. Vi vet knappt var vi ska börja nysta inte. Men det är ju så att också en lång vandring börjar ju med första lilla steget. Har man entusiasm, så behöver man kanske inte känna hela vandringsvägen på förhand innan man startar.
Och det är just den här entusiasmen som väldigt många arbetsgrupper här har visat. Man börjar helt enkelt morra på. Och problemen då tar man efterhand. Om det nu kommer något problem överhuvudtaget. Jag är alltså ordförande i byalaget för det här året. Och jag kan inte omväljas för nästa år. Inte. Det är klart det. Och det här, och kanske borde man då ändra titeln då till det här kulissmästare i framtiden. Ja, ett stort tack till kultur, nej, bildningsnämnden, förlåt, nej, för det här och för det som det representerar, alltså folket i Larsmo. Och tacket kommer då från Borsund byalag och arbetsgruppen, och med det då egentligen hela Borsund befolkningen. Tack ska ni ha. Tack för att jag fick ordet. Jag tycker det var rätt. Här i samband med festen så har jag fått tag på årets kulturpristagare som då representeras av Helena Svenfelt som finns med i Bosund byalag och Helmer Andersson som är ordförande. Min första spontana fråga, hur känns det? Ja, det är väldigt roligt tycker jag. Och i samband med det här så det kommer så mycket värme utifrån så man blir riktigt rörd. I motiveringen till varför ni valdes till årets kulturpristagare så kom det ju fram väldigt mycket om god samarbetsvilja. Det handlar om framåtanda och om alla fina idéer som ni förverkligar. Varifrån kommer de här idéerna? Ja, ofta kommer de när två eller tre bosundbor möts och börjar diskutera. Och sen drar man fram det i något sammanhang och så är det någon som bildar en arbetsgrupp för det och försöker en vidare tills det är färdigt. Det är mycket enkelt. Hur är det med fördelningen av åldersgrupper? Är det många olika åldrar som är med i det här i byalaget? Ja, vad ska jag svara på det? Nu håller vi på att bilda en arbetsgrupp för något bollspel. Och där är det bara för ungdomar omkring 20 år, kanske lite på. Men så finns det arbetsgrupper också som stadgade män. Ofta är det ju så, till exempel de som håller på med museiverksamheten. Och det kanske är ganska naturligt att hålla på med museiverksamhet så passar det bra att man, om man själv är lite museal också. Så jag har börjat vara med där på Talk också på museiområdet nu när jag har tid med det. I ditt tacktal så nämnde du någonting om, vad det Bastuviken? Mm. Ja, kan du berätta lite närmare om det? För oss som inte vet vad det är för någonting. Ja, det är ett område som på den här byggnadsplanen över Borsund är upptaget som park. Men ingenting har ju gjorts åt det. Det har ju växt buskar där och ogräs och varit väldigt ojämnt. Och det var en familj som då bor där i närheten har ju försökt hålla lite grann efter buskarna och sånt där. Men nu har de under flera års tid sagt att nej, någonting måste göras åt det där. Och nu i år så tog vi då itu med det. Och vi har ju också fått bidrag från kommunen för det där. Och någon vid midsommartid så ska det vara nog grönt i nästa år. Blommor ska växa där. Blir det då också som en samlingsplats för byns invånare eller hur är det tänkt? Det är inte tänkt någonting, men i fråga om det där, det blir som det blir. Om man trivs där så samlas man där. Men så att vi får ju se, vi försöker göra det trivsamt förstås. Och enkelt att sköta ska det ju vara. Och det är ett ypperligt område där nog. Så vi får se. Om ett par år så vet vi nog om det duger som samlingsplats till ungdomarna. Men det är de själva som väljer. Ännu vill jag kanske ställa den frågan också. Det pris som ni fick, kan ni säga någonting närmare om det? Vad kommer att ske med den penningsumman? Ja, det kan nog varken Helena eller jag svara på nu. Det måste vi fråga människorna i byn här, folket.
För det är nog egentligen de som har fått det här priset. Vi måste fråga, vad ska vi använda de här pengarna till? Här skulle, tycker jag, det skulle vara för något bestående. Och sen en skylt upp då att det här är då utfört då med det här priset då från bildningsnämnden år 2000. Några tankar om det som sker här framöver? Har ni några nya idéer som inte ännu är påbörjade men som ni har tänkt på? Ja, vi har en lång, lång lista över det. Folk kom ju då med idéer när vi gjorde upp byplanen för ett par år sedan. Och den listan ska vi börja beta av så småningom. Vi har kanske börjat redan med ett par projekt nu. Det som vi ligger närmast till, det är då en matt-tvättplats med då pump som pumpar upp sjövatten. Det ska nämligen saltvatten för att tvätta mattor med. Jag förstår inte varför inte, men det säger de alla. Och vi måste hitta ett ställe för det där, så måste ju vattnet också renas på något sätt innan det släpps ut. Men det där är på önskelistan nu, förstår jag. Ja, det är väldigt många intressanta idéer som kommer fram i det här. Från Lars Monnér TV så vill vi gratulera och önska er lycka till. Tack för det.